Välkomna. Då är vi i den här Corona Challenge-veckorna nu då. Och för att ni ska få lite inspiration och ni som är nya ska ha någonting att öva på, så har vi satt ihop nu 4 stycken tekniker från Butterfly Guard. Så öva gärna på det här, du som är ny och även du som har kört ett tag, så vi blir bättre på de här svepen. Så jag och Tony kommer visa. Det första vi gör är ett svep med underhooks. Butterfly Guard, då har mina fötter in mellan hans knän så här. Och jag har mina armbågar på mina knän. Armbågarna nära så här. Här har vi den här duellen. Tony kommer kämpa för att vinna den. Det här är våran boxningsmatch kan man säga. Och jag måste också kämpa för att ha kontroll på hans handleder. Så det här är ett viktigt moment. Att jag inte bara accepterar att han får sin underhook. Utan här boxas vi kan man säga. Så vi kommer kämpa om det här. Och helt plötsligt så vinner jag underhooken. Så en gång till. Vi sitter här. Vi har våran duell om kontrollen på handlederna. Och helt plötsligt så vinner jag den duellen. Så jag får in min underhook här. Jag greppar tag i hans bälte. Och så postar jag min hand bakom mig. Och så flyttar jag nu kroppen bort ifrån honom. Så om vi vrider upp här lite grann till kameran så ser ni att den här ytan nu där jag ska svepa Tony, den satt jag på förut. Men nu har jag flyttat bak kroppen här. Och så är det jätteviktigt att jag styr med huvudet här. Så jag hela tiden sätter pannan under hakan på honom. Min vänsterfot, då har jag flyttat bort hans knä. Så att hans knän har åkt isär här. Förut satt han så. Och ju mer jag flyttar, desto längre bort kommer hans knä. Och desto sämre balans får han. Här. Så jag bara lirkar med min fot här. Flyttar den bortåt. Styr med huvudet. Och nu kan man ta tag och bara dra åt sin armen. Men det jag gillar mest är att få det som en underhook. Så jag kommer in under hans arm här. För då har han verkligen ingen chans att sätta ner handen. Ni ser skillnaden på om jag har armen så att den ligger på min arm. Kontra om jag har armen genom den. Här, då har han fortfarande lite kvar och han kan sätta handen i marken här. Så det blir svårare. Så jag föredrar att helt lyfta upp den här. Styr med huvudet fortfarande. Och nu så bara drar jag åt med min armbåge här. Här. Och lyfter med vänsterfoten. Här. Stanna gärna i halvgard här. Låt han fånga en del av foten här. Och så tittar ni upp på domaren lite grann så här så att domaren ser att det faktiskt är en gard. Om du jobbar lite grann där Tony. Så ser vi att det är en gard här men det är inte mycket till gard Tony. Och då kan jag bara sparka igenom den här. Och så tar jag mina 3 också. Så det är 2 poäng för svepet, 3 poäng för gardpasseringen. Nästa svep också från Butterfly Guard. Vi har våran duell här igen med handkontrollen så vi jobbar för det här. Men Tony vinner underhook-duellen. Så han får in sin underhook. Och det här är ju början på att han börjar passera. Så det jag gör direkt är att jag overhookar hans arm här. Och den här handen, vänsterhanden, den kommer ta tag i tyget här. Om vi vrider upp lite grann till den där kameran. Så jag tar tag med min hand på insidan här i hans dräkt. Så. Och det jag gör nu är samma sak som i förra svepet. Jag flyttar ut kroppen. Börjar putta bort hans ben och hämtar handen. Och här kommer svepet. Då blir det oftast att man hamnar lite mer ovanpå motståndaren. Men det gör ingenting. Härifrån så kan vi gå vidare till mount och få 4 poäng. Alternativt om det är så att vi är i den här kvartsgarden här. Han bara håller min fot lite grann så här. Då sätter jag ner mitt knä. Här. Och så har jag balansen nu i axeln och pannan. Och så vill jag att han ska försöka gräva in den här handen under. Här. Gå tillbaka en gång. Så att jag lite grann, jag kämpar emot men inte för mycket. Så när han försöker få in sina armar så liksom, okej, bra, tack. Det var precis vad jag var ute efter. Och härifrån nu så bara sätter jag ner knät. Och så drar jag honom med mig här.
Och då är vi i en sån här catch-triangel där vi har en början till eller ett armlås. En gång till. Så vi är här, vi har våran duell här. Tony vinner överhooken, okej. Okay. Härifrån nu, overhook. Greppar tag, postar, styr med huvudet. Flyttar bak. Drar åt med armen. Antingen kommer jag att få loss foten och då är vi i mount. Alternativt så är vi kvar och då postar vi huvud och axel här. Och så låter vi honom gräva. Okej, bra. Och nu vill jag rulla tillbaka till höger. Tredje svepet. Vi är i samma position. Vi fightas om det här. Men i den här positionen nu så trycker Tony armen lite för långt fram. Så han committar lite för mycket här. Och då byter jag istället. Så att min vänsterhand kommer ge bort den här handen till höger. Här. Och sen fångar jag hans armbåge så. Och nu skiftar jag det här greppet också. Så jag kommer hit. Här. En gång till. Jag kan sitta så här. Så vi har den här duellen här. Och så kommer den här fram. Här. Nu har jag fångat armen. Det första är catch. Att bara hålla. Och härifrån nu så skiftar jag bara det här greppet. Till den här kopplingen. Vi kallar för Russian tie. Eller vi. Den heter Russian tie. Russian tie-up så här. Så jag kan använda den här konstruktionen av våran armkrok. Och min kontroll på hans handled. Jag kan även gå in och låsa den här handen så här. Då har jag väldigt bra kontroll. Och härifrån nu så kommer det två svep. Det första är när han trycker framåt lite för mycket för snabbt. Okej. Då bara använder vi hans kraft emot honom. Om vi spolar tillbaka någonting nu. Så jag har den här kopplingen. Och han rör sig för mycket framåt. Bara dra åt det knäna. Och lyft honom upp här. Och bara svepa över. Och så hade vi den som du tipsade om. Den här varianten där jag har fått den här. Jag har kontrollen. Tony driver på framåt. Jag kickar upp honom och så. Skjuter jag bara igenom den här armen. Och med lite timing på den där. Så kan det bli en ganska effektfull teknik. Där jag har kontrollen. Han driver på. Och så kommer jag direkt till rygg. Den är bättre. Och så har vi den fjärde tekniken ifrån Butterfly Guard. Återigen, våran handduell här. Men jag styr ner Tonys arm. Och sen går jag på ett armdrag här. Ser ni? Så jag drar åt med hans arm. Och kommer hit. Han drar åt sin arm tillbaka här. Då fångar jag den med den andra armen. Och nu är vi i Russian tie igen. Samma system här. Nu kan jag använda den här och så kan jag styra ut hans arm, trycka den i backen och komma upp. Så vi är i den här duellen. Jag styr ner den här. Jag gör ett armdrag här. Min arm styr ner hans hand och så kommer mitt armdrag. Nu kommer han dra tillbaka armen, men där fångar jag den. Och nu har vi det här systemet igen. Armbågen, runt hans överarm, kontroll på handleden. Och härifrån nu så kan jag egentligen styra honom vad jag vill. Och jag väljer att styra ner hans hand i backen här. Här. Och nu bara håller jag runt hans handled och så sträcker jag bara på den här armen. Här. Om jag håller här så försöker du dra åt den armen. Så sitter den i alla fall fast så mycket så att ni kan vända på höften. Och komma upp här. Hoppas att de här fyra teknikerna från Butterfly Guard kan ge lite inspiration. Att ni tränar på dem. Och så ses vi på mattan snart igen. Tack Tony. Tack.